Hej allihopa! I denna video så tänkte jag visa er hur man gör en femfläta. Det första man gör är att dela in håret i fem sektioner. Man tar ena slingan och lägger över den andra och under den tredje. Sen låter man dem vara och börjar från vänstra sidan. Och med samma sak, över den andra och under den tredje, eller den som är i mitten då. Och så över och under. Och sen så bara man fortsätter. Keep this going. Och det blir en snygg femfläta. Final look, alltså hur snygg fläta som helst, älskar den, det är verkligen min favoritfläta. Så mycket snyggare än en vanlig.